Då ska vi se. Är något eller några av talen delbara med 3? Och tal, jag skriver här då B, svar för B här. Tal vars siffersumma är delbar med 3 är delbara så om jag har en siffersumma som är delbar med 3 så är talet delbart med 3. Och talet 15 här, 15 delat med 3, det är 5. Och talet 18 delat med 3, det är 6. Så talet 447 och talet 585 är båda tal som är delbara med 3. Men däremot talet 521 har en siffersumma som är 8 som inte är delbar med 3. Alltså är talet 521 inte delbar med 3. Så talen 447 och 585 är alltså delbara med 3.